Folkmässa 24-27 april. Fyra fortfyllda dagar med bland annat aktion, driving bio, artistuppträdanden samt träffa IFK på plats. Varmt välkomna! Här får vi med oss om också. Här ställer killarna och vinkar åt andra hållet. Det är lika mycket större folk också. Vi har blivit en riktig idrottsstad. Och det är fantastiskt. Med självklart breddidrotten. Det är grunden till allt. Sen har vi våra elitlag. Där vi har Dolphins med herrar och damer. Och vi har vargarna och vi har... Inte minst på IFK förstås, men nu ska vi hylla hästen. Och jag står här med VD Fredrik Jensen. Jag ska inte fråga vad du mår, för han har inte sovit på 3 dygn här nu, men hur är läget? Ja, det är ganska bra. Det är lite hest och sådär, men han är glad. Hur har du upplevt den här kvalserien och stödet från Norrköpingsborna och hur känns det? Ja, det är helt fantastiskt. Det har varit riktigt omtumlande och det har gjort det. Fantastiskt bedrift, så det har verkligen känt att Norrköping har stött upp på oss och kommit till himman och bjudit med tillsammans med oss. Hästen har ju varit alltid i våra Norrköpings hjärta, men har haft en liten period, en ganska lång period, och så nu tillbaka på allra högsta nivå. Vi kommer få lag som Timrå, Södertälje, AIK, Djurgården och så här till stan. Fantastiskt, hur ska ni ta an den här uppgiften? Ja, det jobbet börjar imorgon, så jag vet inte hur jag kan tänka så mycket på det just idag. Men det är klart att det är mycket som blir nytt och det är en ganska stor skillnad på division 1 och allsvenskan nivåmässigt. Och det som du säger, det är ju på mer professionell nivå än division 1. Så det är mycket som ska göras för att vara förberedd när pucken släpps i september. Så är det. Och när man har gjort någonting bra, om det är hemma, på jobbet eller i sporten, arrangemang eller senare sportevenemang, så ska man få fira. Och det har ni gjort nu några dagar och det är ju underbart. Och ni har varit i teknikhallen här innan. Hur känner du den första halvlek här i IFK mot Helsingborg? Ja, det är första matchen jag är på några år faktiskt, men jag är imponerad av IFK. Jag tycker de har det mesta av spelet och skapat flest chanser, stoppskottet där bland annat. Jag är imponerad faktiskt. Det är väl kanske många som har trott att IFK ska ha lite mellansäsong, men det ser lite bra ut. Det var positivt och härligt. Ja, innan vi gör den sista blod så har jag faktiskt nämnt för killarna här. Alla fanns ju inte för levde på 50-talet. IFK Norrköping hade faktiskt ett ishockeylag i dagens SHL. Det var en egen Bajdov, gjorde ett par säsonger och en landskamp faktiskt i hockey. Och sammanslagning med IK Sleipner 1967. Då tog man namnet, ja, IFK Norrköping, IK Sleipner, nej det kan vi inte heta. Vi tar den vackra, vita färgen från IFK. Och så hästen då, den 8-fotade Sleipner. Därav vita hästen. Så vita står för IFK. Det ska vara klart för oss. Underbart. Grattis hästen. Och stort lycka till inför kommande säsong.